Ja, man. Nej. Om det kommer en grabb här, wow! Vad får jag minnes här? Tror jag driver. Vad tycker du om nya tiltad? Värdelös. Ja, jag tycker också. Man får typ inga mats, känns det som. Nej, det är sjukt. I arena mats. Är det nice. Men... Metall. Eller det är inte ens nice i arena. Men här får man inga mats alls. Nej. Skitäckligt. Åh, herre grabbar. Ho, ho. Vi grabbar på dig. Jep. Coming. Han snipar mig. Wow. Och jag tog in det. Taggan 43. Han där till vänster jag taggar. Jag tar den snart. Jag lägger pushen på dem. Horsad. Han är ju heavy här nere med. Han riftade. Vilken grabbe. Han har sin kompis på riktigt. Ja. Han dig. Det är någon annan här också. Nej, han drar in i tilt att jag lägger av. Det är två grabbar där uppe. Okej, ja, de tar rift. Dyker emot tilten. Nej, man, de är fight med nära nu och sin. En är framme i bäcken. Chilla, Bullen, vad gör du? Och så riftar han också, hur jävla många rifts har de? Jag tror det har kommit ett nytt lag också, helt ärligt. Ja, ja, det är två lag. En får ner. Han där är ett skott. Ett skott nu, ja. De hade mer rift. Japp. Alltså vilka grabbar. Hur mycket rift som helst. Jag ser ni cirkeln. Ska vi ta riften bara för att eller? Heavy shotgun kommer tillbaka. Jag vet inte fan. Kom hit nu. Jag tar riften, ja. Ja, bror. Ska vi ta en ny cirkeln, en lilla bot? Ja, men jag vill bara pusha. Du som är. Ja, han ghostade därifrån mot Salty. Oh shit, vad taggade han. Nej, han ska inte komma undan. Aldrig i livet. Vet du vad jag tycker att göra? Det går för picka. Okay. Sorry. Nej. Du vill ju testa nya SMG ja, som möjligt. Ja, det är en SMG alltså. Ja, det är ju bättre det. Bättre än gammalt ihop här. Jag grabbar ner i en jävla box här inne. Ja, de springer mot berget. Man kan bygga i den här flyggrejen, det är så jävla nice. Ja. Holy shit, vad låsar han. Ramla ner. Han låsar igen. Japp, japp. Ingen kill. Han spolar där nu. De här är tre typ. Alltså... Cirkeln kommer. Fick du han som var spöke eller? Ja. Och du lever? Ja, den breakar ju inte kommer. Jag är på folk här. När vi är mot den är matfart. Skört i en bil, den är matfart. Jag ser en på kroppen som en svart kapp. En downer. Fint, fint. Förstår du min trickshot på den? Han är där inne. Jep. En till.
Bra, det är så vi gör det där. Oj men. Folk här borta också. Men. Du är så jävla snabb, Flork. Vill ni inte dit? Oh, wow, här kommer det. Bildfight med alla. Åh, vad jag laggar. En knockad. Jag fick andra. Nice. Yeah. De var inte fler, eller? Jag tror att det var tre. Ja. Det är ett skott kvar i så fall. Oh, Jesus. Där borta är en går på vässa. En tog 16 damage. Nej, så sätt han hos! Bra, Flork. Han är så dålig, den här grabben med skägg. Grabben med skägg? Han är sämst, nu ska med skägg. Han är längst ner. Han går på finishen här nu. Under hela tornet här. Men alltså... Den är så OP, använd bara din tack. Och du ska ha 22. Lel. Så jäkla trash. Lel alltså. Och... Många nej, grön är bättre. Bullen? 8. Nej. Grön är bättre. 26 än så länge. Mm. Jag vet inte fan, jag har ens fått 8. Så det känns som att jag har dödat någon. 27 om Florka vi vinner totalt. Alla får väl en chill den där grejen. Så, ja. Bra spelat, boys.